Det är mycket gräs, va? Ja, högt gräs. Holly, vänta lite. Hallå, Holly. Holly, vänta där. Hej, tjejen. Och Bamse. Shaggy. Shaggy. Hallå. Hallå. Hej. Oj. Ja, men nu har du trasslat in dig. Så. Mm, här ska vi kasta. Där. Vad var det? Pang. Så, kom. Kom, kom. Hej. Kom där, gå där. Kom där. Lyskorvar. Då går vi då. Käka gräs. Kom då. Pojkar. Nu har ni trassligt, hörni. Hallå. Bamse. Bamse. Hej.